Man gör alltid skillnad när man jobbar inom förskolans värld. Men just här ute så känner man att man verkligen påverkar utvecklingen åt det positiva hållet. Och just för att ge barnen förutsättningar för att lyckas i livet och i framtiden. Just nu så pågår ju både forskningscirkel på förskolan och flerspråkighet och interkulturalitet som jag själv läser på Högskolan Väst. Vilket är väldigt intressant och givande och ger oss ny kunskap. Och jag känner också i Trollhättan att vi har flera kompetensutvecklingsdagar. Det satsats på att vi ska skapa en förskola av hög kvalitet. Det är just det här mötet med så många olika människor från alla jordens hörn och få möta människor och få lära sig nytt och lära sig om andra kulturer och växa som människa i det och inse att människor är mer lika än olika. Jag älskar mitt arbete. Jag tycker att jag har världens viktigaste jobb. Att skapa lustfylld miljö för barnen. Jag tycker att vi ska ha roligt på jobbet tillsammans med barnen, tillsammans i arbetslaget.